Åh, nu ska hon ner i hans. Doris. Åh, duktig. Ja. De blev kompisar. Ja, det blev de. Hon klarar inte riktigt av. Kan hon gå trappor? Ja, det gör hon faktiskt. Hon klarar av trappan här nere. Oj, oj, oj. Hoppsan. Ja. duktig Doris. Ja, ska du sova där i natt? Va? Jag tror han är helt begeistrad i henne. Ja, hon är helt nöjd. Vilket litet nystart.